постижение реальности. Искусство. К нему. Det här är Minsk, huvudstad i Vitryssland. Det ligger bara en dryg flygtimme från Sverige. Här ser allt normalt ut på ytan, men detta är en av världens hårdaste diktaturer. Den styrs med järnhand av landets diktator Alexander Lukasjenko. Här finns ytterst få fria röster, däremot många fängslade samhällsfångar. För ett år sedan försökte delar av befolkningen göra revolution på samma sätt som i Ukraina, men upproret slogs ner av Lukasjenkos säkerhetsstyrkor, som ogenerat kallar sig själv KGB. Då fängslades över 1000 personer. Ett år senare har regimen förvandlat torget där demonstrationerna hölls till skridskobana. För det är svårt att demonstrera på is. En av de drivande bakom revolutionsförsöket var Nikolaj Chaletsin. It's Uzbek Plov. Tillsammans med sin fru Natasha driver han teatergruppen Free Theatre of Belarus, ofta kallad den sista förbjudna teatern i Europa. Han var också en av de som gav namn åt revolutionen, jeansrevolutionen. Вот она. Где эта рубашка? Nedslagen av säkerhetspolisen och fråntagen den förbjudna röda och vita flaggan som symboliserar demokratirörelsen, tog han helt enkelt av sig jeanskortan och svängde med den istället. И поднял над головой. Получился флаг. Teatergruppen repeterar och spelar hemma i folks vardagsrum eller på små kaféer i förorterna. Men det är svårt att hitta en spelplats, för det de gör är förbjudet. På Bar London finns en liten fristad. Här kan man till och med koppla upp sig mot internet, och det är här Natasha och Nikolaj mailar ut informationen och lägger ut bloggarna om nästa förbjudna föreställning. Вроде бы обычная Московская улица. И вот здесь во дворе, собственно говоря, и находится место, которое многим просто сломало жизнь. Неприятное место. Оно во всех отношениях неприятно. Чем останавливаться не будем? Do you want to go outside? Ну, вот она. Увековеченная в спектакле тюрьма. Вот второй этаж сверху, слева второе окно, это моя камера. Som dissident har Nikolaj fängslats flera gånger. Den brutalitet som han själv upplevt och som hans medfångar ofta berättar om använder han i sina pjäser. Eftersom Free Theatre of Belarus är förbjudna att spela sina pjäser letar de ständigt efter någon som är tillräckligt modig att hysa dem. En armensk kaféägare har till slut bjudit in dem. Где мы будем завтра играть наш спектакль. Находится оно, помните, там, где потеряла кафе раньше лицензию. Вот там мы и будем играть. Это точно уже? Точно. Отлично. Это наш вопрос. Да. Да. Хорошо, хорошо. När vi närmar oss kaféet får vi veta att polisen redan är på plats och letar efter teatergruppen och att vi ska vänta till polisen gett sig av. Stopp. Jag tänker på Natashas mamma. Vad känner hon inför de risker som hennes dotter utsätter sig och sin familj för? Каждый раз, когда они куда-то едут, особенно по Беларуси или устраивают спектакли,
Мне становится страшно. Vad vi inte vet när vi filmar är att två civilklädda KGB-poliser sitter med i publiken. Между истинным и ложным не все есть либо правда, либо ложь. Иногда это и то, и другое одновременно. Dagen efter arresteras den armeniska kaféägaren och pressas på information om medlemmarna i teatergruppen. Polisen går också ut med en offentlig varning om att alla som låter gruppen spela i sitt hem eller i sin lokal riskerar att fängslas. Свободы, никакой ни слова, ни вообще, да вообще всего. Свободы совершенно никакой нет. Которые бы хотелось, чтобы люди жили спокойно, чтобы не было стрессов, чтобы они могли развиваться, могли искусством заниматься, художники. Вот то, что я думаю. Одежь твоя, дочка. А что профессор смеялся?